min hemsida på YouTube. 300 subscribers. En grej jag tänkt på är ju att Ryssland har ju gjort den här killen som gjorde vodka, den här Boris Jeltsin. Och då undrar jag, har jag några ryska subscribers? Så tryck på typ på javol eller typ på Wow! I påsk idag, va? Vet du vad du är? Du är dubbelnoll. Fast inte än, för nu har det kommit upp. Nu har det kommit upp i 100. Det här var allt för den här gången. Tjup på de här. Ja, det är upp till.